Ja, jag vill bara att vi inte är ensamma här i rymden och att det finns utroningar. För att det skulle vara häftigt och för att jag är inte ensamma. Du har en väldigt tillit till utomjordingar. Ja, det ska man vara elak och jag tror att de är snälla. Ja, det får inte vara rätt. Ja, det får vi. Går in på här i Kristineberg. Ja, de gör det. Vad du säger? Du gick in här på ko. Men utomjordingar.